skickar du en Jägermeister och en flaska vet. Jag handlar kan alla dricka spisen. Låt mig höra min publik. Du är tokig du. YouTube, here we come. Inte jag är där, så röker jag mig hög. På naveljutt och hasch och lite mjölk. Har du vanta och få se. Bumbergum och gonorré. Kan alla, kan alla, kan alla dricka sprit. Ja då skickar du en Jägermeister och en flaska vett. Kan alla dricka sprit. Men höra min publik. Allihopa nu! Vi är inte fulla, vi har pollenallergi. Pollenallergi, pollenallergi. Vi är inte fulla, vi har pollenallergi. Vi har pollenallergi. Kan alla dricka sprit. Ja då skickar du en Jägermeister och en flaska vitt. Kan alla dricka sprit. Låt mig höra din publik. Woho! Då måste vi filma lite här. Nej. Jag tycker det går väldigt rakt ju. King on the road for this night, for tonight, vet du. Här är min fina vän och kollega Nils. Välkommen till min YouTube-kanal. Du är världens bästa kollega och vän. Tillsammans med några fler, men du är en av mina favoriter. Jag är inte full, jag har pollenallergi. Woohoo! Pollenallergi, woohoo! Fan, nice att sitta liksom bredvid och kunna filma så här. Fantastic. Det är så nice. Vill du tillägga något, vännen? Nej. Inte just nu. Nu ska vi hem till Nisse och parta vidare för livet. Njut av livet och livets överlevnad, vet ni. Nisse och jag, vi vet hur vi pratar om. Fem och halvt tusen var bara sådär. Ja, bara. Alltså, det är jäkla härligt. Yay! Alltså då längtar man till hem till stan samtidigt. Fan vad nice. Hem till orten. Jag har ju fått så mycket fina vänner här i mina kollegor. Du är en av dem. Yay! Tidigare var jag med syrran. Nu är jag med en vän kollega och klockan är typ efter 12, 00:11. När Nisse kör sin fina Subaru. Nu ska vi hem till Nisse, eller? Det går jättebra om du vill. Nej, jag vet ju att jag ska släppa av det. För att jag ska släppa av det på rätt tid. Är du säker? Ja. Du behöver inte släppa av mitt. Vi är vänner. Det litar jag på. Jag vill att du tänker, vad kan jag göra? Skellefteå taxi. Heter listan där på mig? Nej, den heter, såg du inte vad den stod? Skellefteå taxi. Krogkvällar i taxin. Vad är härligt. Bara så här, lite roligare att kunna göra något på. Men var så du taxametern, Nisse? Inte är det. Kan det vara privat? Det här var faktiskt kul. Det här får vi göra fler gånger. Vilket vännen. Hus var det, sa du? Ingen aning, jag glömde bort det. Se om du hittar.